Ja, handtag, famntag, klapp eller kyss. Det är inte alldeles självklart hur vi ska hälsa på varandra alla gånger. Nej, men vi ska få hjälp av Henrik Fexeus idag. God morgon, Henrik. God morgon. Kan vi kalla det för kramskola? Ja, det tycker jag. Då gör vi det. Ja. Vi börjar med att ringa upp Susanne Nylund Skog som är docent i etnologi och fråga: när började vi kramas som hälsning, Susanne? Jag tror det började någon gång på 70-talet i vissa kretsar i samband med du-reformen och vi började resa mer och en allmän frigörelse, det här att vi skulle visa att vi var bekväma i våra kroppar och sådär. Hur utbredd är kramen i världen? I världen? Det kan jag inte tala om. Det är, ja, när man kommer till ett annat land och så ska man försöka hälsa på någon, då kan det ibland bli lite så här stelt. Ja, jag skulle nog säga att man ska nog undvika egentligen kramas när man är någon annanstans än i Sverige. Det är en ganska ovanlig hälsnings- och avsked. Eller avskedsritual kanske är vanligare, men som hälsningsritual så är det väldigt ovanligt faktiskt. Mm. Så det är nog mer specifikt för Sverige. Ja, då får vi tacka dig för den informationen, Susanne. Ja. Och gå över till Henrik Fexeus. Ja, hur ska man bete sig egentligen, det här med kramandet? Är det att kasta sig om halsen på vem som helst? Ja, det låter ju härligt när du säger sådär, men det är ju precis som Susanne var inne på, att vi kramas väldigt mycket i Sverige, och framförallt kanske i storstadsområdena. Och där har ju kramen på något sätt blivit en gängse hälsning, men frågan är när den inträffar. Min regel brukar alltid vara att första gången man träffar någon, ett handslag. Andra, tredje gången, då kan det vara läge att komma in på kramen, men där får man ju stämma av lite förstås. Kramarna ser ju så olika ut och de utvecklas ju mellan personer också. Men om vi tar regelboken, ja. Hur lång ska en kram vara? Det beror lite på vem man kramar och också vilka signaler man vill sända ut faktiskt. För det pratas ju väldigt mycket om sådär, ja, men hur folk står och håller och klappar på ryggen eller inte. Men det är min spaning att längden på kramen är avgörande. Därför att så här, kramar är bra, vi är gjorda för fysisk beröring. När vi får fysisk beröring, då får vi ett hormon som heter oxytocin. Det sänker stressnivåer och så vidare, dämpar ångest. Så vi behöver beröring. Mm. Men det där frigörs inte förrän efter några sekunder. Så 2 sekunder, det är en ganska så här safe, artig kram. Vad händer efter 2 sekunder? Då börjar kroppen gå igång och då börjar det kännas betydligt mer trevligt och intimt. Så jag tycker 3 sekunder är en jättebra längd på en kram. Räknar du, får vi se. Vi tar 2 sekunder då. En pilsner, 2 pilsner. Ja, du ser, jag till och med släppte ut tidigare. Ja. Och då blir det ju väldigt genant kanske för Peter som hängde som en kvarnsten om din hals. Nu vi tar en längre då. Ja. Okay. En pilsner, 2 pilsner, 3 pilsner, 4 pilsner. Där tänker man så här. Jag blundar när jag kramas, hur gör du? Jag brukar blunda, just nu tittar jag faktiskt för jag var fokuserad på din räkning. Men okay. Ja, jag blundar nog. Men finns det någon homofobi som slår igenom i kramandet? Det påstås ju det att de här männen som dunkar varandra i ryggen, att det står för I'm not gay. Jag tror att det är kanske snarare en kulturell programmering. Till exempel äldre män, brittiska äldre män, är ju sämst på att krama sig i hela världen, om jag har förstått saken rätt. Just för att det finns inte i den manliga kulturen. Sen om det är genuin homofobi, det vet jag inte riktigt om det nödvändigtvis behöver vara så. Ovana skulle jag säga. Det stämmer, jag kramar alltid min engelska kompis Steve. Han tycker att det är så jobbigt när jag kommer så här. Steve, man vill ju bara. Men vet du vad man kan göra då? Mitt favoritrick är att öppna upp till antingen en kram eller handslag och låta dem välja. Och det man gör är så här, handen ut för handslag, men den armen som är kram, så att det blir liksom tjena, så. Och då kan antingen gå den personen på handen, eller så går de på kramhanden och bara hej, vad kul. Så vilket svar den blir, så blev det rätt. Så det här är en skitbra pås. Den för handslag, den ut för kram. Hej. Det finns ju en ytterligare komplikation, det är med att människor har börjat kindpussas också utanför överklassen. Japp. Ja, kan man lägga in det i det här valet? Ja, det kan man göra. Fast ska man kindpussa, då får man, speciellt i Sverige och speciellt om man är kanske under 25, så måste man vara beredd på att där man över 25 menar, för under 25 där har man ganska bra koll på det där. Men då måste man verkligen styra det så att man visar den andra personen, jag tänker kindpussa, jag vet hur man gör. Därför att det finns en sån enorm sån osäkerhet och så slutar det med att vi skallar varandra istället. Det är dålig stämning. Men vi sätter en kvalitetsstämpel på kramen då. Mm. Vad gör en kram bra eller dålig? Jag tycker personligen att en bra kram är ju den här personliga 3-sekunderskramen. Man bör också visa att man vågar ta en annan person. Den här A-kramen när man står med bara bröstkorgen, den här, den är ju jobbig. Det finns många som kramar så.
Därför att det finns människor som inte riktigt gillar fysisk kontakt. Du var ute på stan också. Ja. Vi ska se vad människor i gemen tycker om kramen som hälsningsfras. Fråga, vad är den bästa kramen? Bästa kramen? Marcus kramar. Den bästa kramen är när någon kramas genuint, inte den här, utan en riktig kram så. Det är från ett litet nyfött barn. Oj! Hur ska en bra kram vara då? Mysig. Hur känner man att den är mysig? Om den inte är hård. Ja, då känns det invertiskt. Då tar man emot den med värme. Och absolut. Ja. Och jag tycker man ska bjösa mer på kramar i denna hårda atmosfär. Var det en bra kram? Det är en bra kram. Det var ju jättebra. Gracias. Ja. Ja, bra. Ja, jag håller med. Det kändes bra eftersom du bad om det. Vad är en dålig kram då? När kan den uppstå? Om du typ kommer med armbågen och grillar någon. Det är inte så fräsch. Har du varit med om det? Ja, det händer ofta. Det är när man känner att den man kramar verkligen inte vill krama en. Att det känns så här påtvingat från den andra. Jag får det ibland av min kusin för han är lite så stel som person. Och lite så här blyg tror jag. Så att det kan nog ha med det att göra. Ja, falska kramar finns det alltid. Vad är det? Vad är en falsk kram? Då känner man ingen värme. Det är så här, en lite stel så här, Med en arm. Typ jättelöst. Mm. Med en lös med en arm, det är stelt. Och väldigt snabb, så man inte vill röra liksom. Ja, det där är inte skönt. Det är inte okej. Okay. Nej, jag gillar inte det. Nej. Vänta, vi provar det igen. Långt ifrån bara. Ja, det blir avstånd. Ja, jag tror vi alla känner känslan i den där lite avståndstagande kramen också. Det blev fel helt enkelt. Det är väldigt jobbigt. Men då måste man förstå att det finns ju faktiskt människor som inte tycker om att krama, som inte vill ta i andra människor. Eftersom vi har pratat om innan att det är fysiologiskt bra att vi gör det, så kan de här människorna behöva träna lite på det. Men jag tycker man ska inte förutsätta att alla vill ha en kram, för då kan det bli den här lite jobbiga. Samtidigt så blev jag nästan rörd av att se bilder på er som kramades. Mm. Det är något väldigt fint med två kroppar som liksom i all vänskaplighet håller om varandra. Det är otroligt härligt. Och faktum är att hålla om någon har man också noterat sänker existentiell ångest. Det räcker med en teddybjörn med bara någonting att krama. Så här. Så vi är ju verkligen djupt programmerade för det. Mm. Vår etnolog sa före vi började samtalet med Henrik att man ska hellre kramas på vägen ut, alltså som ett adjö än som ett hej. Men om man ska ha det som ett hej, vilka är de grundreglerna nu? Ja, mina grundregler som jag gärna tipsar alla andra förstås är dels att inte gå på första om man inte ser det på en gång. Men, och det andra är att antingen vänta till andra tredje, då använder antingen den. Mm. Eller som jag gör annars är att jag använder händerna här nere. Och så att jag slår inte ut, för då är det så tydligt, utan jag behåller ögonkontakt. Så jag vet att personen inte ser riktigt vad jag gör. Och så gör jag bara så här, tjena. Eller hej. För att när den här kommer, då ser jag om den andra personen lutar sig framåt eller om han är på väg upp. Tänk om båda kommer så här, så står man liksom. Och då dansar vi en liten dans istället. Men poängen är att det blir en omedveten reaktion på det här. För det enda de tänker på att jag ser dem med ögonen, de tänker inte på mina händer. Så då kan jag läsa av bara i vridningen att det här är handslag eller inte. Kolla nu, jag testar här med en gång. Är ni med? Tobias, Sveriges bästa barista. Hej då, Henrik. Ja, perfekt. Tack så mycket för idag, Henrik. Tack.